tackar hon det. Och så försöker på andra sidan. På insidan, smart om hon kommer fram. På insidan, det blir en mycket svårare väg för henne fram. Oj! Där var ju Belorukova väldigt irriterad. Hon tar sig förbi i väg nu. Orkar hon det? Och så försöker på andra sidan. På insidan,